När jag var liten så var detta en av mina favoritleksaker. Men då slog det mig aldrig att jag skulle kunna vara den här lilla gubben. Inte förrän idag. Så mycket välkomna att följa med när Gone Camping tar med till helt nya höjder. ...45 minuter söder om Furuviks havscamping ligger Stockholms fallskärmsklubb. En av Europas största där man gör över 30 000 hopp varje år. Min fördomsfulla bild är att detta är en sport som huvudsakligen utövas av galna adrenalin-junkies. Men faktum är att de flesta verkar vara helt normala. Idag, det kan inte bli mycket bättre. Låg, härlig vind. Vi har sett några som landar med vind, med 5 meter per sekund i ryggen. Och det går undan så utav helsike och det är skitkul. Och sen de som vill landa mot vinden och få lite broms och kunna trippa lite, de kör mot vinden. Och sen lite moln på så man får referenser. Det går inte att få mycket bättre än så här. Varmt och skönt, härligt. Det här är perfekt. Så att du har valt en grym dag att komma hit och prova. Tanken på att hoppa kan få vem som helst att bli schizofren. För å andra sidan så verkar det vara sjukt häftigt, samtidigt som det naturligtvis är helt vansinnigt. Men till slut så finns det ingen återvändo. Ja! Du sitter ju fastspänd på min mage. Ja. Då kommer du få sätta tummarna i selen. Och sen så kommer du få forma kroppen som en stor glad banan. Då lutar du liksom huvudet mot min axel. Inte ens på vägen upp på 4 kilometers höjd så kände jag mig nervös. Det var först när dörren öppnades som fjärilarna kom. Faktiskt lite samma känsla som när jag gifte mig. För då var det inte heller något fladder i magen förrän kyrkporten gled upp. Men precis som vid bröllopet så väntade också här någonting fantastiskt. När vi når 1500 meter så drar Henrik i skärmen. Den löser ut och allt blir tyst. Och under 3-4 minuter så seglar vi sedan lugnt ner mot fältet och fast mark under fötterna. Alltså det där är något av det mest intensiva jag gjort i hela mitt liv. Jag saknar helt motstycke. Kolla här. Men helt fantastiskt. Kan varmt rekommenderas. Nu ska jag åka till campingen och lugna ner mig lite grann. Furuviks havscamping utanför Gävle är alldeles nybyggd och kommer så småningom att ersätta gamla Furuviks camping. Och gruset under husvagnar och husbilar kommer att ersättas med gräs. För den som vill bo i stuga finns en handfull villavagnar, alla med strålande havsutsikt. Det stora dragplåstret är nog ändå Furuviksparken som är en blandning mellan djurpark, tivoli och äventyrsbad. Här kan man bland annat möta schimpanser, lemurer, kameler och flamingos. Och för de som vill komma riktigt nära så finns en klapp- och kramhörna med keliga jätter. Och jag tror att det är just mixen av upplevelser som gör Furuviksparken så populär. Och annars kan du å ena stunden se exotiska djur, bara för att några minuter senare forsa fram i en vattenrutschbana eller nerför en berg- och dalbana. Det här måste vara nöjesparkernas motsvarighet till Kinderägg. Ikväll så tänkte jag utnyttja en av de många fina grillplatser som finns här vid campingen. Den här är ju fantastiskt belägen alldeles vid det vackra vattnet. Och efter den här händelserika dagen så tänkte jag faktiskt unna mig en riktigt god förrätt. Whiskyflamberade pilgrimsmusslor,
på en marchesalladsbädd och så har vi en champagnevinägrett till det. Det låter väldigt komplicerat, men när allt väl står på bordet så handlar det bara om ett par minuter innan du kan servera det. Tar vi och klickar lite smör, de får smälta. Och när pannan är het då är det dags att slänga i pilgrimsmusslorna. Alla som har sett programmet Hell's Kitchen har säkert hört Gordon Ramsay skälla på sina elever för att de misslyckas med pilgrimsmusslorna. Men det är faktiskt inte så svårt som det verkar. Det är bara en och en halv minut på varje sida, sen blir de gummiaktiga. Så fokus här och inte så mycket mingel med gästerna. Det enda vi ska göra med dem är att vi slänger på lite salt och peppar. Nu tror jag att de är strax klara, så jag ska avsluta med att hälla på lite whisky. Och så tänder vi eld. Då får de den här goda whiskysmaken på sig. Så, jag lägger upp de här. Det bästa med den här vinägretten som jag har med mig är att den kan du faktiskt göra hemma. Den består av pinjenötter, det är schalottenlök, olivolja, rapsolja och så champagnevinägrett. Där har ni dem. Whiskyflamberade pilgrimsmusslor på en marchesalladsbädd och så champagnevinägrett. Imorgon så ska vi till Mackmyra whiskydestilleri och lära oss mer om den här drycken och antagligen få veta varför man inte i första hand ska elda upp den utan dricka den istället. God kväll! Strax utanför Gävle ligger Mackmyra där man för 16 år sedan bestämde sig för att göra någonting nästan lika galet som att hoppa fallskärm, nämligen börja tillverka svensk whisky. Idag har man nått kultstatus och vunnit priser både i Sverige och internationellt. Och en av personerna bakom framgångarna är vd:n Magnus Dandanell som bjöd på en spännande rundtur. Det är en så naturlig process. Det är bara 3 råvaror. Det är bara kornet som blir malt och så är det vattnet och så är det jästen. Och sen så fångar man de finaste smakerna ur det. Och tillsammans med whiskyfaten och lagringen så blir det ju sån härlig karaktär. Så det är världens naturligaste produkt. En av höjdpunkterna under visningen är att åka upp till toppen av gravitationsdestilleriet och beskåda de enorma kopparpannorna som specialbeställts från Skottland och som utgör hjärtat i produktionen. Målet för Mackmyra är att framställa whisky utan tillsatser och med så lite miljöpåverkan som möjligt. Det du känner här är alltså svensk rök, för att vi har kört en svensk rökkörning här precis med enriset och den svenska torven. Det här är ju det rökiga hjärtat och nu är det brytningstid här precis. Så det börjar bli svagare sprit som kommer ut och nu ska vi göra den brytningen för att inte ta med det sista, svansen. Från toppen av det 35 meter höga tornet tar det 7 våningar och lika många dagar innan de magiska dropparna gått igenom de olika processstegen och kommit fram till tappningen på markplan. Ja, här får man chansen att prova lite grann av Mackmyras, både från starten, den här klara här, som vi kallar för vit hund. Ja, men det är det som kommer direkt ut från pannan. Och det är lite mer grappalikt innan de kommer i faten. Och helt klart som den där. Och sen beroende på vilket fat du använder så blir det olika färger och olika produkter. Och ja, som den här, det är ju en vanlig flaska som finns på Systembolaget men som har björkvinsfinish då, så den är lite sötare. Sen har vi den här som är förlagrad svensk ek och det blir mycket kraftfullare av färgen för att det är ett litet 30 liters fat. Och sen den svenska eken som blir väldigt speciell också då, som många älskar. Och så har vi den här rökiga sherryfatet. Kraftfull, mycket smaker, både det här torkad frukt som kommer från sherryn och de söta delarna där från fatet. Och sen är det rökhetan, enris och torv. Och den här kombinationen, den tycker jag är väldigt fint. Och då provar du igenom de här så hittar du det som du gillar bäst. För Magnus och hans team så handlar Mackmyra inte bara om whisky utan om att också skapa en exklusiv upplevelse. Lite av en livsstil.
Förutom att producera flaskor som säljs både på den svenska och internationella marknaden så har man också tagit fram ett koncept där du eller en grupp äger ett 30-liters fat på Mackmyra. Och genom att välja vilken typ av virke du vill att tunnan ska vara tillverkad i så sätter du din personliga prägel på slutresultatet som är klart att avnjutas 5 år senare. Då är programmet slut för den här gången. Det har varit otroligt intressant med nya saker som jag lärt mig och nya saker som jag har fått prova på. Och för mig är det precis det som resandet handlar om. Jag ska strax vidare, men jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i det här programmet eller någonstans ute på vägarna. Hej! Tandemhoppet genomfördes med Stockholms fallskärmsklubb. Whiskyprovningen gjordes på Mackmyra och under vår vistelse bodde vi på Furuviks havscamping som ligger granne med Furuviksparken.